utbildningsvärlden är lika digital som hela samhället idag. Så vad behöver vi göra för att människorna ska möta oss och vi ska möta människor och kunna ge dem något som de behöver för att klara av sin vardag, att kunna ta ut sina demokratiska rättigheter och uppfylla sina skyldigheter, alltså att vara med i samhället. Ser du att jag har lagt upp en uppgift som heter samman... Panthea Rinnema jobbar på Folkuniversitetet Väst i Göteborg. Hon är lärare i engelska och i svenska som andraspråk. Tillsammans med den här gruppen har hon under ett antal veckor jobbat tematiskt med frågor kring media och yttrandefrihet. Idag arbetar vi med att sammanfatta ett radioinslag som handlar om nätmobbning bland barn och ungdomar. Och istället för den traditionella sammanfattningen som vi har gjort 100 gånger förut så ska vi skapa en digital anslagstavla. Och sen ska vi lägga till lite bilder och klipp och video om de vill så att den här anslagstavlan blir lite mer levande. Så börjar de prata och då kanske... Att jobba med digitala verktyg istället för... det traditionella, vad blir skillnaden? Eleverna gillar det. De gillar att kunna hämta in bilder och klipp och göra det levande. Ofta är ju våra deltagare väldigt digitala. De har sina mobiltelefoner, de kan Skype och allt det här. Men de kanske saknar allmän bildning, hur man tar till sig nytt, hur man gör sin röst hörd i samhället. Hur kommer det sig att du jobbar med den här metoden? Jag själv tycker att det är dags att modernisera undervisningen. På Folkuniversitetet driver man personalfortbildning, bland annat genom satsningen på IT-körkort. Under kursen får personalen möjlighet att prova olika digitala verktyg som man sen kan använda praktiskt. Meningen är att man ska skapa sig en egen blogg och via den kan man då ha kontakt med sina deltagare och deltagarna kan där hitta resurser för sitt lärande så att säga. Man jobbar lite med ljud, lite med video, lite med delning av dokument och lite skärminspelningar och sånt. Vad tycker personalen som går den här kursen? De flesta gillar det. En del kan vara lite skeptiska i början men de tycker att det är roligt faktiskt. Jag vill gärna att alla lärarna och pedagogerna tänker så här, vad är det digitala inslaget i just den här kursen? Vad kan jag göra för att folk ska utvecklas digitalt samtidigt när de ändå är här hos oss? Därför att det ger dem mer, för de blir ju mer självständiga sen i sitt lärande och sin utveckling också. De får ju väldigt mycket. Bara för att tekniken går framåt, det betyder inte att vi kommer att inte behövas, utan vi måste i vår tur utveckla vår digitala kompetens naturligtvis för att kunna erbjuda hjälp och stöd. Så att jag känner mig inte alls hotad i min lärarroll, utan jag vill hänga med. För 5 år sedan var det knappt så att man visste vad en surfplatta var. Så vi vet inte riktigt hur utvecklingen kommer att se ut. Men jag hoppas att om 5 år att alla tycker det är väldigt, väldigt naturligt att använda de här redskapen som vi har idag. Vi måste arbeta med det här. Vi kan inte liksom fortsätta i samma hjulspår som tidigare. Utan det här kommer att vara en del av vår verklighet. Om du tittar 5 år framåt i tiden, vad tror du att ni är då när det gäller de här frågorna? Om jag visste det så skulle jag svara rakt upp och ner. Men jag tror att det kommer att finnas många fler digitala inslag i det vi gör. Och jag hoppas också att vi kan få jobba med nya grupper på ett annat sätt här. För jag tror det är viktigt.